läderfabriken. Varenda regndroppe, varenda snöflinga från Cloudstale kommer därifrån. Wow! Visst är det häftigt? Hallå, de coola grejerna är här borta. Wow, jag har aldrig stått på ett moln förut. Normalt sett så kan man inte det, men jag gjorde en formel som gör att vi kan gå som Pegasus-ponjer. Du, Jonna, kom och kolla in utsikten. Om du inte är för rädd. Jonna, inte rädd!